Och nu ska det handla om fler affärer mellan sociala företag och kommuner för en framgångsrik samhällsutveckling och en mer inkluderande arbetsmarknad. Jag säger varmt välkommen till Åsa Bengtsson från Sveriges kommuner och regioner. Tack snälla och tack för att jag fick komma och ta del av de här fantastiska inslagen som vi bjuds på. Starka, rörande och viktiga. Jag ska ta upp mina bilder innan jag börjar prata. Så, ser ni mitt bildspel där som det är tänkt att göra? Det gör vi, så varsågod. Jättebra, tack snälla. Jag heter alltså Åsa Bengtsson och jag jobbar på Sveriges kommuner och regioner med frågan om kommuners och regioner samverkar med sociala företag och att få den samverkan att öka och att vi skapar fler affärer. Och det här för ökad samhällsnytta såklart. Kommuner och regioner står inför mängder av komplexa utmaningar. Vi hörde ju de här sista minuten innan jag gick på om segregation, förebyggande arbete, arbetsinkludering. Och dessutom finns det landsbygdsutmaningarna. Det finns en enorm massa utmaningar som kommunerna står inför. Komplexa sådana. Och det ser vi om vi tittar på målen i Agenda 2030 och ser att det är bara 9 år kvar tills vi har bokslut på det här. Det är en klurig situation för kommunerna. Men det trösterika är ju att det är inte bara kommunernas problem. Och det är inte heller bara kommunernas lösningar. Vi behöver hjälpas åt för att lyckas. Och med sitt samhällsnyttiga fokus kan sociala företag bland annat utföra tjänster som bidrar och utvecklar den service som kommuner och regioner ansvarar för. På samma gång som de bidrar till att skapa en delvis ny arbetsmarknad, en breddad arbetsmarknad för de som kanske aldrig skulle ha kommit in på den nuvarande. Och köper vi dessutom varor och tjänster så kan ju de här pengarna generera ännu mer samhällsnytta hos de sociala företagen. Det är fantastiska kuggar som kan börja liksom snurra tillsammans om vi jobbar på det här sättet. Och förutom komplexa samhällsutmaningar så står kommuner och regioner för enorma kompetensförsörjningsutmaningar. SKR släppte en rekryteringsrapport i slutet på 2020. Och i den rapporten kan man läsa att åldersgruppen över 80 år kommer att öka med 50% fram till 2029. Medan åldersgruppen 20-66 år, det vill säga gruppen som är i arbetsför ålder, endast ökar med 5%. Och det här är en ekvation som inte går ihop. Vi måste tänka nytt, vi måste tänka kreativt och vi måste tänka annorlunda. Vi behöver få in så många som möjligt på arbetsmarknaden. Och ett sätt det är att se över tjänsterna i kommunen. Finns det någon annan som kan utföra delar av en tjänst? Och skulle det här kunna vara de som annars inte skulle kunna komma in på arbetsmarknaden? Och skulle vi kunna upphandla det här av ett socialt företag? På så sätt är vi med och bidrar till kompetensförsörjningen och breddar arbetsmarknaden. Dessutom är det ju så som Lena Lago sa, det finns ju såna enorma vinster. De samhälleliga vinsterna, vinsterna för individen som faktiskt får komma in och bli delaktig på arbetsmarknaden. Men också rent ekonomiska vinster för kommuner och regioner som helt plötsligt börjar få skattepengar för de som börjar jobba och kan kanske återinföra sånt som man har varit tvungen att skala bort när det har varit besparingstider. Vi som arbetar med att främja den här samverkan mellan kommuner och regioner och sociala företag är ju helt övertygade att vi kommer längre om vi gör det här tillsammans. Inte bara i samverkan då, mellan förvaltningarna i kommunen, utan med de sociala företagen, med civilsamhället och också med det övriga näringslivet. Idag finns det ett ökat intresse och en vilja att bidra till lösningar på samhällsutmaningar. Men vi måste bygga strukturer för det här. Vi måste bygga hållbara strukturer och en hållbar organisation. Och därför så tog SKR under 2020 fram en handbok och en broschyr som beskriver just hur man faktiskt kan göra. Vi släppte den här handboken och broschyren för precis ett år sedan och vi fick ett jättestort intresse. Ett positivt intresse. Men också liksom kommentarer från våra medlemmar i kommuner och regioner att
det här är komplext och det här är klurigt. Att bygga den här hållbara strukturen, organisationen och jobba för samverkan. Det räcker inte med en handbok. Och det räcker inte med en endagskonferens. Vi behöver mer, var budskapet från våra medlemmar. Och därför så blev vi så himla glada när vi till slut blev beviljade ESF-medel för att starta utvecklingsnätverk sociala företag. Vi fick möjligheten i slutet förra året och vi skickade ut en förfrågan till alla Sveriges kommuner, till 290 kommuner. Och till slut så landade vi ner i de här 12 som nu är med i vårt utvecklingsnätverk. Det är 12 vitt skilda kommuner och det är precis så vi på SKR vill ha det. För det är precis så det ser ut runt om i Sverige. Det är olikheter. Olika behov, olika organisation, olika förkunskaper. Jag ska gå in på det lite mer. Tanken är att vi under 2 år tillsammans med de här 12 kommunerna ska lajva handboken. Vi ska sjösätta handboken hos de här 12 kommunerna. Tillsammans med de här 12 kommunerna. Och efter 2 år kunna ha de här 12 kommunerna som våra modellkommuner eller mentorskommuner för hur man kan bygga en hållbar samverkansstruktur för fler affärer och ökad samverkan med de sociala företagen. Och om vi tittar på de här 12 kommunerna, som jag sa, så är de väldigt, väldigt olika. Och ytterligheterna kanske är Malmö och Härjedalen. Malmö med sin storstadsproblematik med segregation, socioekonomiskt utsatta områden, otrygga områden och så vidare. Vi hade även en liten, vad ska jag säga, fördom, en positiv fördom om att behöver Malmö det här utvecklingsnätverket? Malmö är ju en ung, innovativ, kreativ stad som är duktig på samverkan med civilsamhället. Men då visar det sig att det Malmö är med i utvecklingsnätverket för och det de söker, det är just den här hållbara samverkansstrukturen. Med en kommunikation från tjänsteman till politik och organiserad samverkan internt och externt med de sociala företagen. Så de söker just den här hållbarheten. Den andra ytterligheten är Härjedalen. Denna stora kommun till ytan men med en ganska låg andel befolkning och en åldrande befolkning. Härjedalen känner att man har svårt att utföra det kommunala uppdraget i hela landskapet. Här har man landsbygdsutmaningen och Härjedalen säger att vi tror att samverkan med de sociala företagen och civilsamhället är lösningen för oss. Men vi vet inte hur, så hjälp oss. Där har vi 2 ytterligheter. Sen har vi några kommuner som har kommit ganska långt, som har ganska mycket av den här hållbara interna samverkansstrukturen. Har både politiker och tjänstemän med sig i det här uppdraget och liksom vill väldigt mycket, men det kanske inte finns så många sociala företag att jobba tillsammans med. Där behöver man bygga en kultur och kommunicera den här kulturen där sociala företag vill verka och kanske är beredda att starta upp. Vi har några kommuner som har varit duktiga på det här med samverkan med arbetsintegrerande sociala företag, men vill ta nästa steg och jobba med fler sociala företag för ännu mer samhällsnytta och bli bättre på det här med att skapa affärer. Och det här med att skapa affärer, det är där det krävs samverkan. Vi har byggt lokala projektteam i de här 12 kommunerna för att alla olika verksamhetsområden ska vara med, eller så många som möjligt, inklusive upphandling och näringsliv. Det är då vi kan skapa de här häftiga affärerna och få kuggarna att börja snurra tillsammans. Nu är det ju så att vi har bara varit igång i ett halvår. Jag vet inte om jag kan prata om resultat än, men vi har ju ett seminarium i eftermiddag där ni i alla fall ska få höra om 2 kommuners nyläge efter 6 månader. Och även om vi inte kan prata om resultat så kan vi nog skönja en massa spår att vi är på rätt väg. Ja, där tackar jag för mig. Tack så mycket, Åsa. Ja, ta del av det här under eftermiddagen, ni som har möjlighet.